Jag blir mörn och hör med på denna timme som vi vill komma med och hylla glasen. Jag blir ett något för att inte följdes nu. Jag ska försöka få någon åkning på den här. Ja, nu ska vi se det går hem med den här bunt som vi hade av morgon. Jag ska säga till att ni måste hänga med. Jag tror långt ny dagen där också. Vi skulle se teorem som vi snurrar runt i den två, fyra gånger. Kommer för sent. Då har jag här på tavlan ritat upp nu som vi kan följa med. Så sa jag nu minus här. Alltså pi gånger pi upp till två runt den periferi som vi för att försöka få reda på hur upp här nu som jag hoppas vi följer med nu. Och där kan man nyss följa med, sa jag nu. Roten ur 45 minus det här integralen ur 4 gånger 44 gånger 44 gånger 44 gånger 44 gånger 44 gånger 44. Vi måste alltså ut den första roten tas. Ja, men snälla du. Va? Ja, vi måste få det, men snälla. Vi försöker, vad sa du? Alltså, hur du får svar. Ja? Nej, men du, om man alltså sätter ihop den här sekosnusset som vi där, jag måste... Wow! Jag måste lite Har jag sagt att ni får visa vad ni har? We'll be right back.
Kom nu drar vi. Tack ska ni ha, tack ska ni ha. Mm.
Oj, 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 oj. Har du sett på den där då? Hörru, kom igen nu. Kom hit! Some of y'all.